9383 kom till Råsunda för att se matchen mellan AIK och Häcken. AIK på en femte plats, Häcken på en sjätte. Två lag som kom från förluster senast, och det här blev en match som fick en rasande inledning. Vi är inne i den tredje minuten och det är Robert Åhman Persson som lyfter in en hörna. Chelsea Borges nickar, räddas på mållinjen, men hugger direkt på returen och gör 1-0 då för AIK efter bara tre minuters spel. En drömstart givetvis då för hemmalaget, och Borges noteras för sitt fjärde mål den här säsongen. Och är det någonting som AIK behöver så är det att få igång målskyttet, och då är det ju perfekt att spelaren som man värvar in för just den saken får nätkänning ganska omgående i den här matchen. Vi ser att Källqvist inte har någon som helst möjlighet att stoppa det där målet. Vi flyttar fram två minuter och AIK kommer loss på kanten, och det är Viktor Lundberg som får den här bollen ut och tittar upp och smeker in passningen till Robin Quaison som elegant stöter in 2-0 målet rätt upp i krysset, och vild glädje givetvis på AIK-fansen. Bra spel här av hemmalaget, och den här passningen är ju delikat av Lundberg. Avslutet är inte tokigt heller. Det där är Quaisons andra mål den här säsongen. En unge mittfältaren som har gjort en bra säsong så här långt för AIK. Så ledning 2-0 efter bara fem minuters spel. Vi är nu den sjätte minuten och Kari Arkivoju testar ett skott och Ivan Torina får sträcka på sig ordentligt. Nära en reducering bara minuten efter AIKs 2-0 mål. Men målet, det skulle komma för Häcken, och det gör det i den sjunde minuten. Martin Eriksson hittar Anklev som i sin tur spelar ut till Majid Boris, och bollen hamnar till slut hos Boris som enkelt rullar in 2-1 målet. Det är hans 13:e mål den här säsongen. Det är en helt galen inledning på Råsunda. Tre mål och en farlighet redan efter bara 7 minuter spel. Här blir det ett utdraget AIK-försvar, och han är kylig i den här situationen och rullar in bollen mellan benen på duktiga målvakten Ivan Torina. Det lugnar ner sig lite grann. Vi får flytta fram till den 44:e minuten och Häcken har jobbats in i den här matchen på ett bra sätt. Anklev och Boris är det som orsakar en hel del oreda återigen i AIK-försvaret, men bra målvaktsarbete här av Ivan Torina. Det är Martin Eriksson som givetvis är en av spelarna som ligger bakom där. En duktig spelare för BK Häcken, mittfältaren Eriksson. Andra halvleken nu, och det är Oskar Lewicki som tappar bollen och full fart här då på AIK, och det är Daniel Gustafsson som spelar fram. Celso Borges som rundar Källqvist och håller iskallt i, och ser mittbacken Mohamed Ali Khan bara glida förbi, och så rullar han in 3-1 målet. Hans andra den här eftermiddagen. Ett mycket vackert mål av Borges, och framförallt en väldigt bra omställning av AIK som kopplar ett rejält grepp i den här matchen och med 3-1 efter 57 minuter spel. Häcken gjorde en del förändringar och försökte få lite tryck på AIK, men AIK spelar bra idag. Häcken har det lite jobbigt just nu formmässigt, och den hetaste möjligheten i den andra halvleken förutom målet, det är Atakura och Borges som skapar då för AIK. Men Kristoffer Källqvist räddar första läget, och möjligheten här för Borges sätter han en bra bit utanför. Det blir 3-1 seger för AIK. Viktig seger, och skönt också att få igång målskyttet. Häcken, de åker på sin tredje raka förlust.